det har blivit en väldigt viktig del av vårt hela program faktiskt, att bli mer kreativa. För vad som händer är att vi jobbar ju förstås med våra hjärnor och våra uttryck och mycket visuella saker och mycket kunskap. Men vi måste också jobba med den här kontakten med oss själva som gör oss kreativa. Och mindfulness har verkligen hjälpt till, känner jag, vad det gäller den här kreativa dialogen med sig själv framförallt. Och sen så finns det också en dialog med andra där man väntar lite grann. Man väntar på respons. Och det är mycket som händer i det här att man bara, det där extra bit av att, just det, det var så han egentligen menade. Och så kan man fortsätta själv och så blir det ett bättre samspel. Och dialogen tycker jag har förbättrats.